Treten 04, figuren visar en del av grafen till en funktion f som är definierad för alla reella x och som har tre extrempunkter. Frågan är, funktionen har två minimivärden. Vilka? Värden vi pratar om, vi pratar om i-värden. Som ni ser här, där då pratar vi den här a. Vi har den här punkten som är minimipunkt och den här punkten som är minimipunkt. Om ni skriver a och d, då pratar ni bara om x-värde. Värde. Men det är inte den som de frågar, så det är fel att skriva så. Så jag kryssar där. Vad skriver man då? I den här punkten, när x är lika med a, det betyder y är lika med f av a. Så när x är lika med d, då har vi f av d. Y är lika med f av d. Så ni måste skriva f av a och f av d. B. Funktionen har ett maximivärde, vilket den där är punkten. X-värde på den är b, så har vi f av d som är maximivärde. Okej? Okay.